Jag var med i matchen. Ja. Vad fan gör jag nu då? Jag har inte något. Det sjuka är att du ska avsköra. Det ser ju fan ut som i verkligheten. Vad ska jag ta för gubbe då? Vilken är mest lik mig då? Är det här jag eller? Kan man se sig själv på det här skiten eller? Här ska jag vara. Hon ser farlig ut. Du ser ut som mig för att du är mindre och smalare. Du ser för fan ut som, fan heter han? Den där mexikanska skådespelaren. Vad heter han? Han har fullt med gropar i ansiktet. Banderas. Jag tycker Skarsjö ser ut som The Tiger King, ja. Typ. Han är väl... Tiger King? Ja, har inte han på sån här jävla hockeyfrillan. Vad var det? Han ser ut som den här... samurajen i Walking Dead tycker jag. Ja! Hawaiianen där, ja. Nu kom... Nej! Där kom du! Tjena grabbar! Nu ska vi ut och åka båt. Fan vad ful det här! Men dålig brud! Ja. Det ser ut som ett gift jävla par nu. Nu blir jag sugen, va? Perfect match. Men kolla här Tobbe, hon har ju för fan stringen nu. Har jag? Få se. Fan, du är ju alldeles brun där bara. Men det fanns jag ute, få se. Vänta du. Är det fan hunk, ja? Ja, du ser ut som prinsen i Lilla Sjöjungfrun. Nej, han ser ut som den där mexikanen. Jag är Ursula, ja. Vad fan, man har ju pickadoll för fan. Vad för jävla papper framme då? Jag vill också ha en pickadoll. Du sniper då, vad jag framme då nu? Jag har pistol bara. Jag ska prata bara med er. Eller vem ska jag prata med? Jag ska prata med... Gold hoarder in the tent. The gold whore. Vad är tent? The gold whore. The golden whore. Golden whore. Gold whore. Very expensive. Vart är hon då? Vi ska hitta ett tält. Det finns ingen markering heller va? Men jag orkar inte läsa det här. Vad är det som händer? För verkligheten. Det är mitt vapen. The order will come. Alltså jag fattar ingenting. Pengar. Hette den där? Kan jag få de här bara eller? Jag vet inte, jag pratar med horan, men hon säger inte vad jag ska göra. Vart är det jävla tältet? Hug the hoarder. Hittar man tältet då? Jag hittar inte ens något tält, vart är ni då? Jag är på övervåningen. Inte över bron eller? Va? Här är jag. Här ska vi se. Spring till mig. Kan ni se mig? Ja. Här, vi ska över bron här. Kom nu Tiger King. Quest for glitter and gold. Titta, min jävel kan springa hon då. Men jag skulle leta efter ett tält med lila väggar, ja. Nu, här har jag hämtat uppdrag nu, ser det ut som. Det ser ut som, men om ni är i backen nu, ni behöver nog inte prata med han. Eller? Det ser ut som att vara nytt nu. Ja. Jag är också smackad med han. Keep your pilfering out where I can see. My voyages. Border your ship to propose the voyage. Okay. Det är väl bara den här man kan köpa då? Här köper man ju alltså uppdrag och grejer. Remember. Där kan det vara vår båt. Det här Black Pearl, eller? Nej! Jag bara tar den här. Nej! Vad fan, kan man inte hoppa? Det är tjock i sen ramlar ner, va? Nu kommer vi upp. Fat girl falling. Här står det ju någon jävla... Tror du bara hoppa, ja? Min gubbe kunde inte hoppa. Jag kommer inte upp. Hur kommer du upp, då? Raise the anchor. Tryck på kryss, va? Board your ship. Use the wheel. Jaha, hur kommer vi upp, då? Hur kommer vi upp då? Vänta, simma hit, jag kan fiska upp dem med den här. Ja. Vart är du någonstans? Är du uppe? Jag får båten! Yes!
Vad händer nu då? Jag satt den här i en jävla haj. Om man står på räcket, nej det kan man inte. Aj, ät inte upp mig! Hoppar du i? Alltså jag dör om man climbar. Åh nej! Kolla vad jag gjorde! Gör du? Jag ska skjuta bara. I kanonen! Nu är jag vattnet, helvete! Men min gubbe kan inte röra sig, jag får panik. För simma då! Ha, hur kom ni upp på båten? Gäser man den här då? Måste vi köpa segel? De har vi för fan redan. Hur kommer vi upp i båten då? Du simmar nära den där jävla stegen och så trycker du på kryss. Men det går ju inte. Tjejer kan inte klättra. Nu dör jag. Hajen tar mig. Jag kommer fan drunkna. Kommer det upp för dig nu då? Nu? Shit, nu är det inte upp. Åh, shit! Just det, kan jag. Klarar fan inte av det här med... Vem är kapten då? Use wheel. Jag kör igen. Jag ska vara den som kikar, ja. Ha din egen kik. Här nere kommer man ändra lite kläder och utseende och grejer. Jag kan inte köra. Jag tror vi måste fälla ner segeln, va? Post quest. Okej. Okay. Ja, jag menar här nere. Ska jag pringa den här när jag landar i sikte? Landar i sikte? Dör jag om jag ramlar ner här nu. Måste jag klättra ner? Jag hittar för fan inte på stegen igen. Här kommer jag... Ah! Åh jävlar! Jag är på att dö, ja. Vart bytte du kläder då? Ja, nu då? På en garderob nere i källaren. Om vi vill börja någonting av det här då, vad händer då? Vem är kapten, undrar jag? Här nere har vi karta. Så, nu har vi fått till igång någonting. Kolla. Ett. Jag hade inga kläder. Det finns inga kläder som passar dig. Jo, jag ska förändringar. Kolla fin jag blir nu. Åh, oh, kolla! Finns inget. Här hämtar man alltså kanonkulor och lite sånt där. Här kan man göra mat eller någonting. Food. Har vi något mat? Kan man... Här har vi foodbearer. Kan man bli hungrig på det här eller? Bananer. Nu åker vi. Kan man hissa ner seglarna? Grace, ja vi måste ju upp med ankan och... Hjälper du mig ska vara såhär? Ja. Ja, men då styr jag. Nu ska vi kunna åka va? Sätt sails, vi måste ju kunna... Vart fixar man sailen då? Gäller klang, gäller klang. Här. Skjuta hår, det är skit nu. Aha. Oj, vad gjorde jag nu? Jag får dö, ja. Nej. Hey. Jag kan inte röra mig. Det här kan inte jag röra. Men vi åker ändå nu, det är lugnt. Jag har ingen mer seger. Vart ska vi då? Måste jag stå här nu? Tittar du också fast, Tobbe? Use the ship map table to find the island. Nej, jag tryck på B va? Ja, oh, tack. Jag tryck på alla knappar förutom B. Ja, vi är med segel. Gå han ännu fortare då. Use the ship map table to find the island. Okay. Var fan är borden då? Det var ju längst fram. Längst fram i fören. Jaha, vad fan ska vi då? Jag kommer köra in i de här stenarna, är det lugnt? Ja, det är lugnt. Jag håller koll så att jag inte kör på grund här. Ja. Jag har ju en kompass här, vilket håll ska jag och vilken bokstav ska jag åta? Vi kör mot N nu, är det lugnt eller? Vart ska vi någonstans då?
Vi ska till... Vi hade väl ett jävla program. Vad stod det att vi skulle till? Så jag är på väg till Kraken, det känner jag. Den kommer ju snart, sen är det kört. Cannon Cove. Crescent Island. Men vad hette du då? Du lär ju springa ner på bara. Markeringen och sånt. Nej, men du får ju säga till mig vilka bokstäver jag ska följa då. Ja, men en bokstav, det är ingen siffra. B. Ska jag köra upp på grund här och på stranden bara? Nej, det tror jag inte. Vi får sätta i ankar lite utanför och simma in. Jag tror båten kan gå sönder. Men har vi ingen sån här liten livbåt då, som man kan ta? Jo, eller vad säger du? Vet du? Hittar du på stegen nu? Eller drar ner seglen? Fan vilken part kommer man? Ja, men hur? Då måste ni ta bort seglen kanske. Ta bort seglen då. Fortare! Vi kommer krocka! Skynda er! Det går inte att svänga! Nu, uppe! Ner med ankare! Spring till ankare! Det går helt! Men nu bromsar man då! Jag kan inte bromsa! Nu kan du inte bromsa! Fan, det här gick ju bra! Gick ju bra som helst! Hur släpper jag roddegrejen nu då? Så. Jävlar, ska plundra! Ja, det gör vi. Vad är det här? En jävla grisjävel. Vad ska vi göra här då? Oj, jag missade! Slakta gris. Okej. Okay. Ska vi börja med de här små jävlarna här borta? Jag ska in gris. Open barrel. Kanonkula och groggboll. En groggboll ska vi ha, ska vi? Äta. Nej! Någon slår mig! Åh! Hjälp! Ett jävla skelett här! Ja, you better run! Spring du, den jäveln! Kolla vad rädd han är! Jävlar! Aj, han går in i trän här! Den gubben får fan följa! Helvete vad rädd han blev! Det passar det, det är fan kannibaler här. Åh, varför är alla skelett på mig för? Shit, hjälp! Jag har djurbil med, jag vänder mig om att springa. Oj! Jag har skelett med. Ja men alltså, jag är inlåst i en jävla grotta med massa skelett. Oj, för det där då. Hjälp! Tjenare Bosse! Helvete vilken panik jag fick där ett tag. Får man liv då? Jag håller på att dö. Jag har ju hoppat ner från seglet 10 gånger. Blunderbomb. Det här ska kastas på skeletten här. Inflash. Jävla plank jag har nu. Åh, oh, shit! Helvete, ja. Är ni kvar där nere, eller? Ja. Jag hittar en liten jävla väg här borta, men det kanske är en gris. Hej! Hej! Men du, vänta här nu. Det ser ju ut att vara någon jävla kryss där. Kan jag zooma in på den här eller? Men nu ser ön ut och det här är ju den stora ön och små öarna är där. Så vi måste ju gå mot väst. Ta fram kompassen. Vet du vart jag ska? På
kommer det släpp. Oj, har du kompassen, Tobbe? Jag kör med den till då. Kolla vart väst är, för vi ska mot väst. Du vet det. Ser du högt på kartan? Har du kompass? Ser du det? Ja, på den västra sidan är den. Men hur fan får man upp kompass då? Vi är på den norra sidan. Vi har hitåt. Det är sena. Fan, man känner sig som Jacks kompass. Gris. Här nere. Där kan det stämma. Här var han där. Det stämmer ju inte. Ta upp kartan igen. Det känns ju som att de här öarna är de som är på andra sidan, eller? Men det är ju väst där. Fick du upp kartan då? LB och så trycker man på quest. Så håller du uppåt på uppdraget som man ska göra. Så får vi fram. Men det är ju väst. Men det är ju ett kryss där. Jag tar fram spaden nu. Rewards urn. Vi jävla ska gräva. Oj! Shit, man ska inte hoppa ner här alltså. Man ser någon avvikelse i sanden. Här är det någon jävla boning i alla fall. Åh, jag hittar krubb, ja. Grubb, grubb. Vad är det för några? Åh, maskar! Maskar. Har vi fiskar? Det kanske det behöver inte vara där. Det måste ju finnas någon typ av markering. Det här är omöjligt. Man får inte gräva överallt. Jag tror jag skulle ta dem här till båten. Ja, vi tar av till båten. Pick up. Men vart fan är våran skatt? Jag tror du är snygg när du springer med. Oskar! Kom och hämta skatten! Så vi gör som han gjorde, fast han i vattnet och kanonerna var ju här framme. Här ute lyser ju någonting. Det kan man klättra ändå, tror du. Åker fram och kollar. Kolla här, Tobbe. Jag hittar stegen. Det här. Jaha. Gunpowder barrel. Krisp. Nej, jag kommer inte plocka upp. Slår du den då? Nej. Vänta lite. Upp! Släpp han då. Så. Skit oj! Den. Vad gör du? Upp, upp. Skit. Oj! Tobbe plockade upp mig på båten. Ställer de här jävla lådorna här. Simma iväg. Fan, släpper lådan då? Simma i bil, Kai. Oj! Shit! Åh, oh, B. Åh! Oh, jag tände på skiten. Hjälp! Oj, oh. Oh, jävla vilken smäll! Hela jävla båt! Jag dog. Use wood to repair oj, the boat. Oj, sorry. Jag skulle släppa den här tunnan när jag råkade tända på skiten och kasta iväg. Var fan går man ner? Sjunker vi nu? Den här tar ju in vatten som fan. Jajamän. Oj! Oh. Use wood, det hade jag på mig. Hur fan fick du fram honom? Jag kommer drunkna här. Men nu är dörren stängd på spökbåten. Nu får inte jag komma hit någon mer.
fick du fram plankorna? Jag har slut på plankor nu, ja. Håll in LB bara, så går du ner på träplankan. För jag hade lagt massa plankor i en kista, ja. Då är vi på grunden här, jag var tur vi inte var på djupt vatten. Vart hade du gömt de jävla kisterna? Ja. Hade vi något trä i dem då? Right. Här har vi plankor. Här hade vi. Då måste vi använda... Oj, nu sjunker vi va? Vart lager man då? Okay. Vart är den här trasig? Nu är vi nog rökt. Vart är den här trasig då? Jag dog, ja. Men du kommer ju tillbaka. Men vart är han trasig? Men varför dog jag? Du drunknade väl? Vart är han trasig? Där nere. I... Längst fram där. Här? Nej, fel håll. Där, på höger. Där är det lag alltså. Det ska vara ett hål. Höger. Jag ser inget hål. Skalsjö står i vägen, tror jag. Och nu, vart är han? Oj. Måste vi bygga en ny båt? Find and interact with the mermaid to return to your ship. Ja, jag hittar någon... Det är väl sjögrunt. Ja, vad kul att jag sänkte våran båt. Tjenare, kan du skicka hem mig igen? Hem mig igen. Snygg sjögrunt. Kim sabber allt på en gång.